nummer 12 eller 10. Den effektiva räntan på ett lån minskades från 25% till 22%. Med hur många procent minskade räntan? Med hur många procent minskade, nej, med hur många procentenheter minskade räntan? Och där kan vi skriva, sorry, 25%, subtraherar med 22%, så får vi 3 procentenheter. Man behöver tid för att skriva fint. Det är med hur många procent minskade räntan så har vi förändringen. Är lika med förändringen här. Vi tar skillnaden, alltså 3, dividerat med gamla värdet, alltså 25. Om vi förlänger det med 4 så får vi 12 hundradelar. Så får vi 12%. Så det, den här, jag skriver här, minsk. Minskning. Så den har minskat med 12%.